Okej. Jag fattar. Snodde jag lite bärs av henne när hon inte såg. Säg inget. Ja, vi hade lite... Efterfestbiljetterna har kommit för ni som fick såna. Jon här har och delar ut till er. Så ni som skriver upp era namn kan gå och hämta av Jon. Efterfest på KB med Vit Päls. Vinylbaren. Nej, det här är spelningen. Om du visar det.